han är en sån där kille som har en publik mellan 15 och 60 år. Och är du med folket? Rock and roll! Han verkar sympatisk de gånger man har hört honom intervjuer och sånt där. Kawasaki eller Jonas? Vad kör ni? Honda 900. Och vad kör han? Suzuki. Rock and roll! Har du King Creole? Han är rilsa öster då. Finns det någon artist som ger hjärnet mer? Rock and roll! Är det sant att ni har döpt ett barn efter Jerry Williams? Ja. Vad heter han då? Jerry Williams, Carlqvist. Jag kan hålla på i minst 30 år till. Även om de inte är rebeller själva så får Jerry vara stand in. Ös, som de säger. I go back to the places and all those happy faces I bear. When I remember my first guitar that made me a rock and roll star. I traveled the whole world over. Oh, in the fame and fortune in my head. I wanna thank you, rock and roll, from the body, from the soul. Här låg det alltså, eller? Ja, låg. Fan, jag är inte riktigt hundra, vet du, men det är... Man borde ju kunna jag tror inte det här berget fanns. den låg här, vet du. Den var väl så jävla stor. Hur stort var det? Ja, det var väl ett litet jävla skjul, eller jag måste säga. Nej, det var en kåk. Varför hette det förvaltargården då, när det var en ungdomsgård? Ingen aning. Var det alltid en ungdomsgård alltså? Eller var det något annat i veckorna? Var det massa... Nej, det var ju ungdomsgård hela tiden. Vad här du sjöng med Hasses band då? Ja. Var det scen eller var det på golv? Fick man stå på golvet? Nej, det fanns en liten scen. Men det var, alltså mest så var vi ju... Mest var vi ju söder om stan med det bandet. Mm. Fast det här var liksom... Man säger min ungdomsgård där jag häckade. Mm. Men det måste ju ha funnits många fler band. Alltså, ni var ju bara ett av... Ja, men inte runt... Jo, det gjorde det väl. Men skiffel fast... och sånt, det fanns mycket. Nej, det var väck då. Det var väck när ni började. Det... De var väl bara... De som lade skiffel var med 3 veckor, tror jag. Ja. Ska sätta upp en minnesskylt här? Ja, men här är lite rester någonstans. Och men här har du nog fan hörnen på kåken, vet du. Här är det. Det var det som blev kvar. Det är det som blev kvar sen du började. Och här någonstans stod du och sjöng första gången. Ska vi lägga en röd ros här? Gamla plugg, det som är rätt fram. Mm. Men man börjar gå i lilla. Ja. Men här var det inte mycket rock'n'roll. Men där börjar man lira blockflöjt. Mm. Du gick tillbaka efter plugget? Ja, det var sådana musikskolan. Mm. Och här någonstans låg den där jävla grammofonaffären. Det var den enda som fanns. Där var man inne och lyssnade i hörlurar. Mm. På vad då? Första Elvis-plattorna här. Här någon av dem här. Fast man hade inte råd att tjacka alla gånger. Man var satt och lyssnade och låtsades vilja. Ja, sen så tjackade man ju. Jag tjackade några innan man hade grammofon också.
så lyssnade han på, så stack man sig polare och lira som hade. Fast det här, det är ungefär som då. Nej, det är det inte. Fast det här är 14, fast det här är nya kåkar. Men vilken var din då? Var bodde du? Det var, jag bodde här i 14, fast det var inte den här kåken. Det här, den här kåken kom när vi bodde här. Det låg Konsum här, det är en restaurang, Huvudsta, fullständiga rättigheter. Och sen hela gatan upp här var ju bara träkåkar. Eller det, sån här, en del rappade träkåkar och vanliga träkåkar. Ja, det var inte badrum, ingenting sånt. Det var bara... Nej, det var ingen badrum. Jag var en bonde med häst, alltså när jag var riktigt liten innan jag började plugga, men sen försvann han ganska snabbt. Som plöjde och kände, vanlig bonde? Ja, ja, för fan. Det var ju frälsis i stort sett, alltså. De kallade för Jesusknäppare, såna här ackurer då. Och sångar var väl ingenting direkt sådär som man frös på. Fast då när man såg den där, då, första bilderna där, det var väl... Då kom jag han dånande i en jävla hotrod där, med jeans och jeansjacka. Det var ju liksom, vände upp och ner på alltihop. Alltså. Vilken film var det? Med hotrod? Ja, den hette Love and You på engelska. Så hade någon bright snubbe eller kärring på det. Något bolag kallat den för ung man med gitarr. Men det var det första. Då... Men då hade man sög i sig allting liksom. Polisar och... Stylen på... Ja, hela grejen. Och så just han vevar runt med benen. Så gick man upp och kollade i... skyltfönster som man kunde göra likadant. Ah, så här var det, så här var det. Så kutade man in på nian igen och kollade om det stämde. Efter lumpen så... Första singeln jag gjorde, det var väl Stuck on You och Fame and Fortune på baksidan, tror jag. Det, då var man ju så hungrig, det tyckte man ju fortfarande var bra, fast den är lite mera... Vad ska man säga? Polerad och något sånt där. Och sen första filmen som kom efter lumpen då, det var någonting som hette G.I. Blues, va? Mm. Ja, då torskade han. Kände det du... visste man, alltså, han satt sig i någon linbana eller... Paris eller Paris i julen och sånt där. Och då visste man, började sjunga, då är det torsk och då gjorde han det och så vidare. Då har hjälpen bort. Yeah, oh, well, I don't think I'm complaining. I'm mighty pleased the way you met, 'cause you give me one little peck in the back of my neck, and I'll break out in a cool, cool swivel if I live it to 102. I won't let nobody sting me but you. I'll be buzzing around your heart every day at five. Never gonna leave it once I arrive, 'cause I'm down, I got stung. Yeah, oh, yeah, well, I'm down, I got stung. Ni var i England, du och Violence, ni var i Tyskland och sånt där. Vad märkte ni då? Var ni originella där? I England fanns det ju... Nej, det var ju... Vi var ju i Hamburg... på Star Club och så var så åkte vi runt i England. Nej, det fanns, där fanns det ju gott om band. Och det var mycket engelska band i Hamburg. Mm. Och en del var skitbra, en del var väl så där alltså. Fast om det var inga som höll på att trampa steg och så där som vi gjorde.
Och så körde vi med Spelsvira, det hade de lagt ner. I Hamburg så spelade ni med Beatles och de hade inte breakat, de var okända och var från Liverpool. Vad tyckte de då? När du... De hade gjort en platta, de hade gjort Love Me Do. Mm. Men de var inte stora Beatles över hela världen? Nej, fast de hade legat på listan i England alltså. Mm. Hade de gjort. Fast de var ju inte några... De var ju inte skitbigga, var det inte som de blev sen. Vad tyckte du om dem när du såg dem där i Hamburg? Nej, jag tyckte det var okej. Bra band till det här, men ingenting som man tappade arsle för när man såg det till det direkt. Is there anybody gonna listen to my story? All about the girl who came to stay. She's the kind of girl you want so much it makes you sorry. Still you don't regret a single day. Oh girl, girl, girl. She came in through the bathroom window, protected by her silver spoon. But now she sucks her thumb and wonders by the banks of the home lagoon. She said she's always been a dancer. She worked at a 15 club today. And thought she thought I knew the answer. Oh well, I knew what I could not say. Vi var i Suna. Ja, vad kallar det? Men hade den, höll den på dö ut, din musik? Ni tog stryk när det långhåriga kom. Ja. Och då torskade jag ju. Vad fick du göra då? Lira i alla fall. Så vi hade ju jobben då och så fanns det ju... fanns ju en massa raggare kvar. Så att det var ju lugnt. De fast var den trogna publiken? Ja. Fast vi var ju ingen het grej direkt. Så. Utan det var ju de gängen som... Ola och Janglers och Hepstars och Chains, Hounds, Tom och Mick. One hour and I'll be needing you. I know you're gonna make me my cause I know very well, I can tell, cause I know it's my last date with you. Just can't believe that this could end. Hur gammal är det här? 23 va? Du är så ledsen ute. Ja, ska det vara det stuket? It's as plain as can be. I can see, cause I'll know it's my last date with you. Ja, just det. Genre hoppade av och började lira med Benke Bäck. Mm-hmm. Gjorde nytt band med Benke Bäck. Mm. Och lämna kvar sitt efternamn då? Nej, det var ju de som ville ta fram. Vi är så inkörda så att vi... Vi har så mycket jobb. Alla vet vilka Jean William är. De vill de att jag ska heta Jean William. Alltså, gå bort. Så då blev det ändrat. Då blev det Jerry Williams. Seems to me we got a solvent in a vitriol lead. And I will do unto you.
fick ju headbanging där. Men varför har du hundhalsband då? Något skit skulle det vara. Varför hade du så svart hår så länge? Därför att det var svart färg i det. Hello, goodbye. Höll du på med det här med handen på örat och sådär? Höll du på med det redan då? Då hade man inga medhörningslådor, så det var för att höra sig själv överhuvudtaget. Och ibland kan det vara det nu också, om man har halvtaskig medhörning sådär. Så stoppar man ju handen i örat för det är för att man inte ska ligga för snett. Men sen har det blivit lite tics också. Vadå tics? Ja, alltså... på gammal... Den åker dit av sig själv, även fast man inte skulle behöva. Hello, goodbye! Keep On som kom, men det blev en stor hit. Då hade du inte haft det på länge. Det var en... Det var väl lite... Vad ska man säga? Låg budget ett tag där. Ja. Egentligen så var det ingen riktig hit efter. Jo, det var ju några på raken först. Om man säger Nelly och Twisting och så var det. Good night, my love. Mm. Men sen kom det bara kvartshitter. Lolita. Ja, de hamnade lite sådär. De blev mindre och mindre. Till slut blev det inga alls. Men då kom ju solen. Alltså det hela Lasse Samuelsson Dynamite. Att du byter skepnad och lämnar rock'n'rollen. Nej, fan heller. Vi gjorde Chuck Berry-låtar fast... I solstugan? Ja, alltså vi hade blås på. Det är inte sådär... Skillnaden är då om Rickard är en soul eller rock? Ja, det är samma band. Med första band med Violence där, då gick ju alla, nästan allting gick ju 190 då. Så. Fast med... Börja med Lasse, då kunde man ju... Då behövde ju inte allt gå i punktempo, utan då kunde man ju köra... Suga ut ett lite mer. Så. Då var det han som sa det? Ja, visst. Behöver inte ha så bråttom. Är det fake japansk eller riktigt? Det är fake så döna alltså. Are ko namida na kobore na yo boni omoi talci adil nohti shitoli pogocino jore. Men den var ju lång tid, det var en stor hit, Sakamoto. Men inte med oss. Det skiter egentligen detsamma om de är rockfrik eller om de är jazzfrika. Liksom bara om... Det har väl ingen betydelse. Bara de och de? Ja, om man diggar musik. Men det kan ju bli sug i... Om bröderna Lindqvist, när de lirar gammel flonk där, så blir ju sug i det också. Det har ju med... Att de inte ljuger bara. De gör rätt grej så. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, and I'll watch them roll in.
way again. Yeah, sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time. Många när de skäller på de där gamla svenska kommunister och så, då skäller de på dem för allt möjligt. Fast deras grundgrej, om man ser, det var ju att man ska ha, alla ska ha lika rätt. Inte att alla är lika, för alla är olika. Men att man ska... Men även om alla är olika så ska alla ha lika rätt till arbete och lika rätt till utbildning. Alla ska få ha... Alla ska ha rätt till arbete och man får inte sko sig. Man får inte leva på andras arbete. Det är liksom... grundgrejen. Och det var med de premisserna de skulle checka, som man ville att de skulle köpa bil, så att de skulle gå ihop ett gäng bilsmörjare och checka en gammal deka. Och så skulle de dela på den där, och så var det liksom, när du behöver bilen då kan du ha bilen då, om du behöver den helgen, och sen kan nästa har bilen den helgen, och så tar den bilen den helgen, sådär. Mm. Och det var din farsa som slogs för det, vi köper bilen ihop. Ja, eller slogs för det, han surrar för att snacka för det, sådär. Fast det var ingen annan som klev i. Det var ju brorsabandet. Ja. Ni skulle bli maracas, som, hur var det? Alltså, innan. Ja, men berätta, hur var den? Den som dör. Man ska bli bränd, sen på benknoten åka med. En urna. Så kan man vara maracas. Kan man fan vara med och lira, va? Men hur är det där nere? Man kan bjuda på öl där nere också. Jag får mälla i en skvätt. When I die, oh, when Cupid shot his dart, he shot it out of your heart. So never we ever parted, I leave you. You know you look at me, baby. You told me boldly, baby, that someday I'll be through. Oh, that'll be the day when you say goodbye. That'll be the day when you make me cry. You say you're gonna leave. You know it's a lie. Hey, hey, when I die, oh. Jo,
Jo, men det är när det inte kommer fram några... Så länge det funkar, då kommer det liksom nya prylar hela tiden utav sig själv. Men när det inte gör det längre, då märker man ju att... Då är det ju kört. Till slut så har man ju tömt ut varann, liksom. Då kommer man ju inte på något nytt. Då blir det ju bara upprepningar på det grejer man har gjort tidigare. Då är det inget kul längre. Är du besviken då, eller vet man att... Nej, man vet ju att det kommer förr eller senare så kommer det. Nej, det känns ju taskigt. För man vill ju inte att det ska ta slut. Nej. Och ibland när det är sån här superflyt, då kan man tänka, åh, om det kunde vara så här jämnt. Alltså. Fast det går ju inte. Over in the corner, much to my surprise, Mr. Hughes hitting Dylan's shoes, wearing his disguise. But it's all right now, I learned my lesson well. You see, you can't please everyone, so you got to please yourself. Old songs, pop, that's why they came. No one heard the music, we didn't look the same. But I said hello to Mary Lou, she belongs to me. But when I start on some honky-tonk song, it was time to leave. But it's ner som en bomb, en nöjesbranschens tromb, en helt fantastisk mix som värmer och som sticks. En skön kombination för din generation. Då hör han ett ljud långt nere från ängen. Ha ha! Lete. Och långt där ute bland kossor och björkar så såg Fäls en kille komma sprattlande på väg mot kullen. Ha ha! Här kommer sjöken! Ropar den sprattlande killen. Han hade guldskjorta och en stor röd elektrisk gitarr på magen. Deppa inte för att du är ganska tjock, Fäls. Hör på min låt om en kille som heter Johnny, sa chocken när han sprattlade upp för blåbärskullen. Hur är en bra skivproducent? Ja, det är svårt. Jag vet inte om jag kan förklara det, för jag är ingen bra producent själv. Det är bättre att fråga honom. Nej, men det... Jo, men han måste ju vara lite polare, och samtidigt så måste han ju... Han måste ju veta var gränsen går. Han måste ju känna liksom att... Antingen det här kan han göra bättre, eller det här kan han inte göra bättre. Det måste ju han kunna avgöra. Och det litar man på honom. Och så måste han vara så att man kan lita på honom. Då. Han ska ju känna när det är dags att lägga ner. Liksom. Fortsätter vi imorgon. Eller också att det är på gång. Vi tar en till så sitter det.
Fast för det mesta så blir det bäst om det sitter på tredje, fjärde tagning. Ibland sitter det på första. It started with a love affair. You showed me how to really care. With you I'll travel everywhere. If you're feeling the same, only call my name, I'll be there. They play it now again, our favorite song. It's still the same refrain, despite the years have gone. I was lucky to find someone caring like you. And I think of the time I'm feeling lonely and blue. I didn't know what to do. Oh, it started with a love affair. You showed me how to really care. With you I'll travel everywhere. If you're feeling the same, only call my name, I'll be there. To find someone caring like you. Oh, when I think of the time I'm feeling lonely and blue, I didn't know what to do. Oh, it started with a love affair. När man känner på sig att man har gjort en hit, det tycker man att man känner varje gång. När de kommer, och sen om man inte har haft någon på ett tag, då tycker man, då funderar man. Fast det är i så fall efteråt, när det är klart. När allting är mixat och klart, då kan man, annars står man inte och tänker sådär. Jag undrar om det här blir en hit. Då gör man det för att man tycker det är ball. Men sen efteråt, när det är mixat och klart, då kan man ju tycka, liksom. Då kan man ju tycka, undrar om det här funkar liksom, eller om det är spritt. Blir du förvånad? Kan du inte göra någonting åt det, då är det upp till oss, till andra. Till bolag, att det kommer ut, att det inte försvinner. Och till de som ska köpa. Yes, I know that the way we live is breaking your heart. And it don't help that I'm always away. And I know that if down inside we just can't hide this feeling that love's slipping away. Did I tell you that I love you? Or did I tell you that I need you so? Did I tell you that the sun shines wherever you go? Did I tell you that the stars shine from the borders across the Rio? Just for you. I can tell by the look in your eyes you're worried about me. You're wondering if our love's all in vain. But don't think I don't care about the way that you feel. There's some points I think you should know. Det där Tellio då slog till så förbannat och blev årets mest spelade låt i radio, guldskiva och platina och allt vad du vill. Blev ni förvånade? Blev du förvånad när den slog så starkt? Ja, fast jag tyckte det var en ball låt. Det var därför jag ville göra den. Nej, det tänker man inte. Man åker mest ner då. Just for you. I can tell by
by the look in your eyes. You're worried about me. You're wondering if I love all in vain. But I don't think, I don't care about the way that you feel. And there's something, something I think you should know. Man hade väl torskat att hamna på någon krog variantaktigt in, alltså med... Jag har gästat en krog. Ja, det var plötsligt så hamnade, fan, jag på en krog ikväll, och så har det varit ett, det blev ett jävla gnäll för att det var för starkt. Att det, om man säger fel grej på fel ställe. Mm. Fast det märkte man ju snabbt där på Börsen. Då var ju han Stalling var ju med då. Mm. Och han var ju Stalling och Appelqvist så där. Det var ju aldrig nå. De snarare kickade än försökte hålla ner. Alltså. Mm. För de var ju skitvakna. De var ju liksom inga... Och sen... Bush... Nej, men... Jo, han har jobbat med After Dark i alla år och jätteframgång. Ja, visst. Jo, men han var... Även om, jo, men han var nog... Han var inte främmande så där. Han var ju lite frik, alltså. Mm. Och sen nu, sista gången, då var det ju Mackan som var... Mm. Och han är ju frik, men han har ju... Där han spanar in allting som kommer. Han ligger... Där är det snarare tvärtom i så fall, att han är för en annan. Så får man ju... Tradar fick i Docksta i motorvägens skugga, en överdos på Skärholmen station. Finns det hade godar någonstans på Österlen, och fyllan växer till Bombommas krog. Att frusen törst i kön till Stadspudden i Luleå. Att frusna drömmar ut i monarki. Kärleken får leva mellan nattskiftet och drömmen. Kärleken går på billigt fin. Det är två som det stora det emote rullar i. Och från här blåser isande grötande i. Om man lever på krogen, då kan man ju... Det kan vara som helst. Det kan man ju räkna ut med arslet. Att då kan man ju ta ut svängar mycket mer. Då, det finns ju mycket, då kan du ju använda lysen och det är en helt annan grej. Mm. Å andra sidan, om du åker i parkerna så kan du ju köra boogie på ett helt annat sätt än vad du kan göra inne på krogen. Kan du märka på ett parkgig att Vintersagan inte fastnar? Att det blir oroligt att de vill ha... Nej, det är inte sen den har börjat funka liksom. Mm. Det är ju, eller Working Class Hero, då funkar den ju.
Men du skulle ju inte kunna göra Vintersagan i parken om de inte hade vetat om den innan. Förstår du? Ja, det finns. Ja, visst. Då hade de ju undrat, vad fan är det här för någonting? Working class hero is something to be. Ovedersägligt är emellertid att Jerry Williams har ett grundmurat och gott rykte som en skötsam artist och därtill en mycket populär sådan. Och vi tycker att du är en välförtjänt mottagare utav LO:s kulturstipendium. Ibland så blir det lyfta två kuta en och så gör jag ingenting och så börjar jag om igen. Har det alltid varit så att du... Nej, sen ibland... Det beror på lite om man ska deffa. Vad är det för något? Ja, bli smal. Jag tar bort fett. Ligger det någon fåfänga i det där eller är det bara för att bli stark? Ja, det är bara fåfänga. Nej, det... Mår du inte bra när du är fet? Det, vad händer? Bra, men jag tycker att jag är fet. Ja, men... Liksom har du känt att du är tjock, surare då? Men det var då. Det är skönare om man har lite mösta, lite krallig sådär. Och så lite kondis. En till. Det räcker med en till bara. Tryck den lätt. Bra, perfekt. Ja, jag slutade tävla 1983. Jerry som reklampelare. Alltså det är ju jättefin reklam, men framförallt tycker jag att det viktigaste är att vi kompisar. Det går före det andra, så att säga. Det är viktigast av allt. Nu är det 100 kilo, nu ska han... Kommentera vad som händer nu i hela lyftet där. Ja, men Jerry ska köra på 100 kilo bänkpress här nu. Och det har han klarat förut i något tillfälle, men det är faktiskt väldigt mycket. Kom igen, Jerry. Det är bänkpress och sänkningar står mot bröstet som pressar. The wood up ahead has never been so clear. Everybody goes cruising on a Saturday night. Hey! Beep, beep. I have a time that we meet. Slide across my sea. Put on your boats, not a fear. The road up ahead has never been so clear. Everybody comes cruising on a Saturday night. It's time. När du står på folkparksscenen sommar efter sommar och tittar ut över alla människorna, kan du liksom identifiera dig med dem? Jo, om det är något som skiter sig, då tänker man på det. Jo, då tycker man ju taskigt liksom, om det inte blir... Att det händer ju, alltså vissa år, då, det beror ju på lite vad man åker med för produktion sådär. Och en del ställen har väl inte hängt
mer riktigt då, eller om det är fel grej på fel ställe, inte vet jag. Så att man får inte upp alla grejer. Nu funkar det att få upp alla grejer, men det finns väl ett annat place kanske. Där inte alla prylar går in. Allt ljus och allt ljud. Och då kan det vara, då kan man tycka att det är halvökning. Då tycker man att de skulle vara på ett ställe där de får hela prylen istället. Vad är det som gör att du drar så pass mycket år efter år efter år i parkerna? Det är bra live. Alltså just det är ju lättillgänglig musik och så funkar den ju live. Fast det är, alltså, det står ju inte lika Blues Hood Shoes som det lät på 50-talet, utan det... Men det är väl lite blandning sådär, men det är fortfarande bra live-musik. Eller musik som funkar bra live. Men om du själv skulle gå i folkparken ledig en sommar, vad slags artister skulle du vilja gå och se? Jo, men Wilmer X skulle jag vilja spana. Mm. Hofsten. Och så skulle jag vilja se när de har ett bra, när det är ett bra gig liksom, 14 bra och sådär. Även om alla vet vem du är och din musik och alla de här åren och sånt, så är du ändå, har du hela tiden lyckats, ja du, det privata, men man vet inte hur du lever eller tänker så mycket privat och fungerar privat. Jag tycker i alla fall att det är fel att hålla på och surra om kärring och ungar som någon bihang liksom. De har egen power, de står för sin egen grej, så varför ska de åka med som någon bihang här? Det finns ingen anledning. Jag räknar inte som någon bihang till dem heller. Jag har kutat milen på 39 minuter. Är det bra? Ja, jag har aldrig gjort det snabbare, så jag vet. So then when I talk for you, hey, there's a good rock in the midnight. Catatonic, I trunk, and squeal like a pig. I shake my head.